Ett. Två. Kör. Dommer iväg inledningsvis ledning 1 Gims Kardinal. Snabbt fram från tillägg nummer 4 Tibols Inferno på utsidan Bonjour Lasco. Det har varit markförlust längre ner i kön för nummer 12 Arnis Best Boy. Där bakom på innerspår följer också nummer 2 Speedy Cash som dock ligger kvar i ett andra. Har på utsidan 6 Some Kind of Monster samtidigt som 5 Bonjour Lasco galopperar. Längre ner också i andra 3 BBS Daydream. Var ett galopp i kön för nummer 7 Soltan. Fram invändigt nummer 10 Candy RS. Vi öppnar halvarvet nummer 1 Gims Kardinal. Kommer dit och öppnar det på tiden 1.19.1. Följer som andra. Senadest nummer 5 Bonjour Lasco med Per Anders Bodin. T-Walls Inferno, nummer Some Kind of Monster, pressar utvändigt. T-Walls Inferno finns i rygg på ledaren som tredje, tio, fjärde Candy RS. Där bakom också fram invändigt 3 BBS Daydream har på sin utsida nummer 2 Speedy Cash som dock släpar lite grann. Där finns Victor Barsk, Baron Hornline. Vi har där bakom också 15 Hachiko. Gims Kardinal kommer upp nu och öppna 1000 meter. Det har han gjort på tiden 15,6. Har nu press på utsidan 6, Some Kind of Monster. Det är där bakom 4, T-Balls Inferno, 10, Candy RS, BBS, Daydream. Vi har fram invändigt Baron Hola. Den finns också 13, Baron Victor Barsk. Vi har haft galopp för 2, Speedy Cash. Där finns också efter en lucka Magic by Mail tillsammans med Arnis Best Boy. Ut precis där bort i långsidan, då pressar sig nummer 6 Some Kind of Monster till ledningen. Tassar med där bakom på lätta fötter, 4 T-Walls Inferno. Galopp Gims Kardinal fram som tredje nu, BBS Daydream, invändigt Candy RS. Där finns också Victor Barsko och 15 Hachiko. När vi nu strax har 500 meter hem, gott gående, står ut i andra spår. Vi kvalificerar häst nummer 1, Gims Kardinal med Jonas Ed. In i svängen nu, Some Kind of Monster, T-Walls Inferno pressar på utsidan. I tredje spår 3 BBS Daydream, 3 hästar i bredd. Fram där bakom på lätta fötter nu nummer 13 Victor Barsk. Där har vi också nummer 15 Hachiko. Vi har dem nu i utgången av sista svängen, Some Kind of Monster, T-Walls Inferno. Hachiko kommer i fjärde spår, vi har mellan hästar också, 13 Victor Barsk. Grepp i andra spår för T-Walls Inferno. Då kommer nummer 13 Victor Barsk och kopplar ett grepp nu med 100 meter hem. Hasseberg sätter sig till rätta, går undan till en enkel seger här med nummer 13. Victor Barsk vinner före 15 och hårdare om tredje. Diskvalificerad häst nummer 7, Soltan med Elisabeth Lundholm. Ja, det blev Hasseberg som rottade. Körde Victor Barsk på ett förtjänstfullt sätt. Och Hasse kom för att prata lite grann. Ja, ställer sig där så vi får med det på bild. Ja, det var ju en bit fram till de som drog på ordentligt. Det satt och mådde bra där bak. Nej, det kan jag inte påstå. Jag fick väldigt dåliga ryggar så det kändes som det blev meter hela tiden. Ja, det löste sig till slut. Var han stark upploppen ner? Ja, han bete bra när jag tog höger tömmen här. Då kände sig jävligt bra. Lättsam häst att köra? Ja, han är lite flegmatisk men lättsam travare. Som ägaren då? Ja, precis. Precis. Grattis. Tusen tack. Och där såg jag. Senast när du vann, då ville vi intervjua dig. Men då sa du att du hade smutsiga kläder, eller hur? Ja, precis. Idag kom du och berätta om den här då. Det är ju din bakstam på morsidan hela vägen. Ja, jag fick ju halva hästen om jag skulle träna ett år. Och efter jag hade tränat ett år så ville han att jag skulle köpa den andra halvan. Och på den vägen är? Ja. Vad var han inte för mig nu? Ja, jag vet inte egentligen. Han har börjat ta i. Efter 105 starter ungefär så började han att ta i. Och då känns det ju mycket bättre. Ja, du fick ju ditt livs travresa som delägare i Hot Tub. Men du gläds väl lika mycket för en sån här, förstår jag nu. Ja, det är alltid lika roligt att vinna lopp oavsett med vad. Stort grattis. Ja, tack.